gumman. Nu stänger jag dörren här. De här då? Jag har fått en finne. Jag har egentligen ingen lust att gå ut. Syns inte. Men det är så jäkla ofräscht. Alltså hon har ju pratat om det länge. Men hon bestämde sig för 2 veckor sedan typ. Hon tänker verkligen bara på sig själv. Hon tänker aldrig på mig. Det ska man liksom göra med mamma. Alltså jag fattar om hon flyttar ihop med sin kille och så. Men då kan ju han flytta hit. Slipper hon flytta till Dubai och sälja lägenheten och allt. Men Dubai, var ligger det egentligen? Det ligger vi i Irak typ. Fast det är rikt och så. Hennes kille är affärsman. Han är från England. Vad är för lägenhet du ska få? En etta på 30 kvadrat. På Gärdet. Med en liten äcklig balkong. Men det låter väl okej ändå? Ja, då kan ju du bo en etta för att se kulor. Vad ska jag göra då? Ja, du måste ju söka jobb så du får ihop 6 månader. Och det måste du i alla fall göra. Förr eller senare måste du ju arbeta. Men när jag har jobbat i sammanlagt 6 månader, då kan jag få pengar. Mm. Kan du visa det så? Ja. Och då måste jag med mig en massa papper och sånt som är vis. Ja, men det är inte vi som ska ha de papperna, utan det är A-kassan som betalar ut. Vi är arbetsförmedlare. Vad tillhör du för A-kassa? Östermalm, antar jag. Du kan ta på dig de där så syns vi där ute om 5 minuter exakt. Och kom ihåg, inget utsläppt hår. Tvätta händerna. Okej. Vi kan börja med att rengöra fritösen där borta. Det finns rengöringsmedel i grova skåpet. Vad ska jag göra? Alltså, har inte ni personal till sånt? Du är personal. Tror du kommer att gilla det? Nu känns ju ändå lite deppigt att sitta där. Helt slut. Jag ser ont i hela kroppen. Imorgon ska jag börja 6:30. Alltså jag fattar inte hur man ska kunna komma dit så himla tidigt. Jag vill typ ta en taxi. Men hur är det då? Det är vidrigt. Alltså man känner sig verkligen äcklig. Det känns som jag luktar. Och det är så här, liksom fett i luften. Så nu sitter det i mitt hår. Ja. Uh-huh. Det ser lite smutsigt ut faktiskt. Jag är så trött. Jag orkar inte gå ut ikväll, ni får gå själva. Vi ska ju ändå gå till White Room på fredag så då går vi ju då. Jag har ju en tjej som brukar jobba för Erika, men hon är inte så bra. Det är så dåligt med en tjej som inte ser schysst ut som den där Lotta. Hon kan inte klä sig. Men du har ju stil. Du vet ju hur man klär sig. När skulle det vara i sådana fall då? Ja, egentligen så fort som möjligt. Och sen vara kvar så länge Erika är mammaledig. Men vad säger du? Är du intresserad? Det är Eva. Hon ringde idag. Nu och säger att hon ska sluta. Hon kan inte ens jobba sina dagar fram till att jag hittar en ny. Så nu sitter jag i skiten igen och måste lappa ihop schema för att täcka upp det. Men kan du köra då? Ja. Bra.